Jag tänker på du vet, det här, här headsetet de släppte till eh, Nintendo som man skulle skrika i för att aktivera. Eh, för det, det marknadsfördes ju som att dels att du skulle kunna sitta familjen skulle kunna sitta i samma rum som dig och eh, ha en konversation, fast du satt och skrek i <laughs> den mikrofonen. Men också att du skulle kunna plocka loss Eller du skulle kunna plocka veckla upp mikrofonen och använda det till din Walkman ja. när du är ute och går. <laughs> Bedrövligt! Ja Välkomna till Spelsvind! Det är jag som är Chris. Det är jag som är Hansson. Och det är jag som är Erik. Och idag ni första podden i månaden. Ja, det betyder ju att vi får veta vad månadens spel blir. Vi får även höra om jag, Hansson och Erik rekommenderar förra månadens spel, vilket var Severance Blade of Darkness. Vi kommer få kanske höra en så kallad Dödsruna på Prince of Persia. Vi kommer få höra om Max Mustard. Vi kommer få höra om Tim Waltz. Ja, det stämmer. Vi kliver in på den banan. Det är bara några dagar kvar till valet. Och, ja, det har äntligen hänt. Vad är det som har hänt? Vet Erik och Hansson om vad som äntligen har hänt? Mm. Det ska vi få ta reda på, men först så har vi det. De... De säger jag för de är flera. Men den största mängden lösa trådar i mannaminne. Vad är då lösa trådar? Jo, det är den delen på podden då vi nystar upp saker som vi haft fel på eller vi vill återkoppla till från tidigare avsnitt här i podden och förra podden. Då sköt vi ut oss trådar likt Spiderman på fyllan. Så Hansson, vad har du för trådar till oss att nysta i? Ja, först har jag då antalet spelare som har köpt, eller spelat Space, Marine, eller köpt Space Marine 2 som också då har börjat spela figurspelet Warhammer. Det var alltså 0,3% fram till av 4,7 miljoner, och det är 14 100 stycken. Det är ganska ja, många ändå. Ja, men jag var ju jättefel ute när jag trodde att det var 100 000. Då var jag mer rätt med min första 10 000-personer-gissning, när jag trodde att jag hade räknat fel. Det säger lite om mina matematiska kunskaper sådär på uppstuds. <laughs> är du nöjd, Erik, med 10 000, eller 14 000 nya spelbekanta? Alltså, för att vara en sån nischad nördhobby så tycker jag att ja, det är nog ganska bra. Jag tycker det är roligt att vi tar det liksom för givet, att det där bara var... Så är det, helt enkelt. Ja, men härligt, Hansson! Vad har du mer då för trådar? Eh, sen har vi eh, stavningen på eh, Chernobyl från spelet Var det Stalker, Chernobyl. Mm. Oh. Eh, Det är mycket riktigt den ukrainska stavningen på Chernobyl som Chris var inne på. Yes! Eh, Viktigt! Eh, vi har också då att Sean Layden heter Sean Layden Det är rätt. <laughs> Toppen! <laughs> eh, Slidderhead, nej, Slitterhead-killen. Uh, har tidigare gjort Silent Hill, Forbidden Siren och Gravity Rush-spelen. Ah, bra pedigree på honom! Ja, han heter Keishi, Keishiro Toyama. Mm. Uh, och ja, Jeff Killy sa Slitherhead på Game of Yes! <laughs> yes! Oh, så otroligt viktigt! Oh, uh, vad skönt det där var! Jag har frame by frame för att kolla hur han sa, <laughs> är det, det är ett tö där. Oh, så vad att, skönt! Så det tror jag var våra lösa trådar för förra veckan som vi nu har rätt ut. Mm. Jag måste, jag ska, jag ska, så här, jag måste stoppa så att vi inte har det här som en lös tråd till nästa gång också. Det, nu, nu, jag, jag är så här, jag älskar ju Warhammer så nu måste jag in och försvara här, det är ännu mer. Det är inte 13 000 eller vad vi sa. Det är 3% av 4,7 miljoner. Nej, 0,3%. 0,3%. Okej, okay. oh, vilken tur. Då var det jag som hörde fel och fattade fel. Vad bra. <laughs> Men jag har faktiskt en lös tråd också. Och som det brukar vara så behöver jag be om ursäkt till Jordan Mechner. För vi ska inte prata om honom. vi kommer ju prata om hans gamla skötebarn Prince of Persia senare. Så att jag behöver inte be så jävla mycket om ursäkt. Men ja, jag måste ta upp den här gamla käpphästen jag har den här säsongen. College football 25. Vet ni vad det har lyckats med? Har ni hört sålt det här? Sålt mycket. Det har sålt väldigt mycket. Kan du ha en sån gissa i vilket scope det har sålt? När man liksom tittar på det. Vad säger man om college football 25 nu när man pratar om dess försäljningssiffror? Har det i dem? Säger man så om spel? Jag vet inte om man säger så om spel. Jag vet inte om de har Platinum Tears. Nej, vet ni vad? Det här är det tredje bästsäljande sportspelet genom tiderna. Åh, oh, herregud. Oj. Jag det säger det igen. Det tredje bästsäljande sportspelet genom tiderna. Nu är det i dollarsumma. Så det betyder inte att det är flest exemplarspel. Har vi kommit in på tidigare att de har inte stigit så extremt mycket i pris. De har ju stigit med ett par hundralappar de senaste åren, de senaste två åren. Men innan det så har det varit en ganska stagnerad marknad på konsoler i alla fall. Och fotbollsspel är ju primärt konsolspelare som spelar. Men det är helt sinnessjukt. Jag tror att det är så att det med den 2007 som har något liknande liksom, försäljningsresultat. Men det är många år mellan år 2007 och år 2024. Mm. Jag tänker så här, beror det här på att det här spelet är så fruktansvärt bra? Eller beror det, och, beror det på att det inte kommer ett nytt spel varje år? Eller någon kombination av det båda? Det är nog en kombination kombination av dem båda. Om man tänker så här, Madden lider ju av franchisetrötthet, vilket de flesta sporttitlar under IA's Parasol verkar göra. Eh, och så här recenserar eh, låga 70, så recenserar ju Madden bra nu för tiden. Eh, Medan eh, College fotboll recenserade ju höga 80, vilket är väldigt bra. Eh, men sen så tror jag också det är lite av Zeitgeisten. College fotboll är väldigt stort i USA, så att då är det väl folk som dras till det. Och eh, i NFL så är det väldigt få lag, medan i college fotboll så är det ju jättemånga lag, vilket gör att det finns ju en massa roligt på det sättet också. Men en kombination. Mm. Väldigt intressant och roligt att ändå våran så här långtgående käpphäst får vara med och göra rubriker liksom, som kan få Jordan <laughs> Meschner att bli lite arg. Jordan Meschner är ju faktiskt ute på en turné med John Romero och eh, håller på och pratar Game Preservation. och Du, Erik, berättade ju för mig och Hansson att det var ett litet bakslag här i veckan gällande Game Preservation. Har du koll på vad det var för bakslag som skedde? Nej, jag såg det så här skymta förbi i periferin, så att säga. Jag vet inte detaljerna runt överhuvudtaget. Jag <laughs> såg bara att det var någon så här... Det var någon reddit tråd tror jag, som skymtade förbi. Det brukar ju vara så för mig. Där man spådde domedagen för Game Preservation, och där är det ju alltid överdrivet lite grann. Men det jag ja. vet att det var relaterat till något politiskt. Ja, och eh, här är ju en lös tråd åt som att nysta i mina påståenden och falska påhopp och <laughs> grejer nu då. Men som jag har förstått det så är att eh, man inte får eh, knäcka kopieringsskydd. Vilket uh -huh. ändå är ganska rimligt. <laughs> man får inte knäcka kopieringsskydd på spel som är svåra att eh, få tag på i dagsläget. Då vill man ha tillstånd att få förbipassera kopieringsskydd och mm. lägga upp dem ändå. Vilket känns... Mm. Varför är kopieringsskyddet där ifrån början? De som äger IP får välja att göra det open source kanske istället för att man via laglig rätt ska säga men jag tänker så här att jag borde ju få bryta mig in i den här byggnaden. Det var ju länge sedan någon var här inne. Ja, jo, alltså tänker man så så är det ju helt rimligt. Det som är trist med det här dock är ju att problemet är ju att eh, utgivare hellre överger spel. Vad fan ska man göra saker till open source för? För att eh, det tjänar man ju inga pengar på. Så att tanken bakom det är ju för att om ja, man ska få en chans att kunna spela spel som inte säljs längre. Men ja, alltså din liknelse är ju jättebra. Den är helt rimlig. Ja, man förstår ju att det är från ett gott ställe. Nu, nu kommer ju Jordan Mechner och John Romero få, få bära det här hundhuvudet. Det är inte de som är bakom det här. De är bara ute och tycker att man ska vet, “preserva” spel. Jag tror inte att de har någonting med det här att göra. Men Nej. det här stämmer sig ju från att man försökte ju använda ett prejudikat från när, och nu ska jag inte svära på att det är spel spelföretaget som går här på tvn bakom mig, men jag tror att det är Sega som vann ett prejudikat där man, eller om de förlorade ett prejudikat kanske till och med, där man skulle få gå in och reverse engineera konkurrenters spel för att kunna förstå hur de använder teknik och att det är det enda sättet att ta en bransch framåt. Och det är ett, ett prejudikat då inom amerikansk domstol att det är okej. Okay. Man får gå in och reverse-engineera spel och plocka isär källkoden och kika på den och se vad tusan den är. Och utifrån det får man utveckla egna spel. Det var så de tog sig förbi kopieringsskyddet på Mega Drive. Mm. Eh, när de gjorde icke-licensierade spel och grejer. Undrar om det var EA som var inne och stökade med det här. Nu, nu är jag ute med mycket lösa boliner och lösa trådar för Hansson och stöka i. Men Eh, det man, och nu återigen då, nu är det lösa boliner, men jag tror att man då slog fast i domstolen här och nu att game preservation är inte samma sak som att innovera och utveckla branschen på det sättet som det här prejudikatet då är. Mm. Just det. Och nu vill jag bara säga att hela den här rangen och allt det jag har sagt nu det har jag tagit från att jag skumläste en rad i en artikel. Så jag kan vara så jävla ute och cykla nu. Sen är det bara minnesfragment. Så det här, här kan bli löstråd deluxe. Hansson, Prince of Persia, ja. The Lost Crown. Den studion har gått i graven och folk har spridit för vinden internt inom Ubisoft. Ingen har fått sparken, men man har omplacerats till nya projekt och nya studios. Vad säger du om det här? Eh, ja, det här nyheten har ju gjort mig lite, lite irriterad, eh, kan jag tycka. För jag tyckte ju Prince of Persia The Lost Crown var ett fantastiskt spel. Det recenserades väldigt bra. Men nu får vi ju varken något mer content till det eller någon uppföljare har man ju sagt. Alltså de, ska ju jobba på, de ska ju jobba på bättre spel, tror jag till och med någon uttalade sig. <laughs> för det har ju sålt för dåligt, det har ju bara sålt en miljon exemplar det här spelet. Så det är ju på tok för dåligt, tycker Ubisoft. Det är dock Ubisofts typ bäst recenserade spel och mest sålda spel i år, vill jag minnas. Så att, jag vet inte om de riktigt fokuserar på rätt saker, Ubisoft, just nu, alla gånger. Nej, och det... det har vi ju varit inne på många gånger, eller hur Erik? <laughs> ja, jag tänker mig här, har de satt orimliga, hade de orimliga förväntningar på försäljningen på det här? Eller, för jag vill inte minnas att det var så vansinnigt mycket marknadsföring av det här spelet. Jag upplevde det inte så i alla fall. Nej, det var en del marknadsföring, men problemet... Vet du vad problemet kan ha varit Hansson? Jag har ju en teori. Har du en teori? Jag... Jag har en teori efter att jag har läst ett inlägg av en Larian Studios-kille. Är, är det din teori också? Jag vet inte. Han kanske också är ute och läser meningar och drar massa egna slutsatser, likt jag. Jag har ingenting med Larian Studios att göra. Jag är lite <laughs> rädd för dem efter det här hela Saum-debaclet. De kändes lite röviga då. Så att jag, ja, jag är lite rädd när Sven är med och, och pratar nu för tiden. Men vad sa den här Larian-killen? Ja, hans teori är ju att det här spelet släpptes ju inte på Steam när det släpptes nu i januari i år. Utan yes. det kom till konsol och så släpptes det på Ubisofts egna storefront. Yes. Och som, Ubisofts senaste stora spel var Far Cry 6 från 2021 <laughs> så kanske deras subscribers-siffror inte är jätte, jättehöga så folk kanske inte hade någon anledning att gå in på Ubisofts storefront och se att det här spelet finns Och köpa och spela. Och han menar att hade de släppt det på Steam så hade de sålt mycket, mycket mer. Så är det ju. Och ett annat problem som jag tror är, och här får du rätta mig, för jag kanske tänker fel här, men borde inte det här ha varit ett 449 -kronors spel? Istället eh, för fullpris? På, eh, jo, det skulle det också ha varit. Det hade kanske kunnat sålt mer om det var ett Alltså ett TR-lägre än fullprisspel, det tror jag absolut. Jag tänker i marknadsföringen som likt Erik påpekar var ju bristfällig. Det var marknadsföring, men det var ju inte pampig, utan det var gameplay vi fick se. Och gameplay för det här spelet säger inte Far Cry 6. Alltså, det ser toppen ut. Det säger ingenting om. Vi har ju haft vad vi har ju fått det eh, hyllat av både Hansson och John Carpenter. Bara en sån sak. Båda de älskade <laughs> Och vad heter det? Folk tycker ju det är toppen, men när man tar premiumpengar så behöver antingen reklamkampanjen eller gameplay se ut att vara top tier för att man ska sälja mer än en miljon. Vad fan, Alan Wake 2 sålde en miljon. Nej, mm. ja, men jag tror att, alltså, visa gameplay på det här. Entusiaster och sådär, redan insålda, tycker jag att det ser toppen ut. Mm. Men jag tror att det är svårt att fånga liksom inte redan invigda med att visa gameplay från den här typen av spel, för det ser inte så flashigt ut. Nej, och jag tänker att sådana som är inbitna också <hör> har koll på att Ubisoft-spel brukar rabatteras. Och återigen, mm. det, det skriker ju inte AAA. Det här är väl ett klassiskt AA-spel, det vi pratade om i förra veckans podd, och jag tänker att de borde ha prissatt det som ett sånt. Ja. Sen så jo. kan jag tycka, så vid det här laget, eftersom att det, går det är lite rasligt och trassligt för Ubisoft nu, <laughs> ja. eh, på grund av det, och att deras jävla klient är helt värdelös, det är skräp utan dess like, eh, <laughs> Men rulla de det är... där och ut med, det på, ut med alla sina spel på Steam och fokusera på det istället. Ja, de behöver sätta sig ner och ha ett möte, Yv behöver gråta, de behöver lägga upp en ny strategi. Hur når vi ut till massan? Har ni hört vad Tim Walts gjorde? Vet ni vem Tim Walts är? Så här fyra dagar innan presidentvalet i USA. Jag vet inte vad hans exakta... Han, han är en amerikansk politiker-kille va? Han är ju... Var. Alltså han är ju... Harris val av vicepresident och han är ju en så här riktig... Typ... Han, han kör med en mysig personat eh, Liksom. Mm. Och verkar ja, vara väldigt häng... sympatisk som person. Så här, man, det finns jättemycket bilder när han går på och med hundar och grisar och allt möjligt. Och umgås med sina barn och så. Han verkar ju vara liksom en... En mysgubbe är liksom bilden utåt i alla fall. Ja, och härom veckan eller här i veckan, ska jag säga, då plockade han fram den. Nej, inte den. Jag förstår vad ni tänker, ni som byggde foliehattar och gav Det var inte den han plockade fram, utan han plockade fram sin Dreamcast när han satt och blev intervjuad. Ähå. Han plockade fram sin Dreamcast och under intervjun, då började han streama. Har ni koll på det här? Nej. Nej, men det känns ju som att det är pluspoäng redan nu. Ja, Vad tror ni han streamade för spel? Vad är det för spel Tim Waltz spelade när Dreamcasten begav sig? Som han inte kan sluta tänka på. Som han plockar fram och spelar förvånansvärt jävla bra, skulle jag säga. Crazy Taxi heter det. Ja, exakt det <laughs> spelet är han plockar fram. Och han är... Nu är det så här att det här är inte på något sätt en politisk podd. Den är ju mer politiskt inkorrekt med allt dumt jag säger alla gånger. Men Så det är inte därför vi pratar om honom. Ni, får, ni amerikaner som av någon anledning har trillat in på den här podden och förstår svenska, ni får rösta hur ni vill. Det är en prerogatory att göra. Kanske Nuclear Justin tittar, eller Rocco. Ja, gå in och titta på den Sea of Thieves-serie så förstår ni vilka de är. Men han sitter ju här då och säger först ja men det här var ju, GTA fanns ju men jag tyckte GTA det var ju liksom lite för hårt och grejer så att jag gillar det här. Kolla, får man välja på lite olika figurer och, och bilar? Sen ska man hoppa in här och köra med dem och så ska man vet det, leverera dem dit de vill. Och sen så han, kör ju inte bara raka vägen utan han ser till och styra och flyger på en sån där bärgningsbil på en ramp och grejer. Han är ju fan toppen! Så jävla härligt! Jag, alltså, jag skulle ju säga alltså, ta vilken svensk politiker som helst så skulle den ju få pluspoäng om den plockar fram dreamcast i en intervju och bara köra igång? Ja, men bara det att han har kvar dreamcasten, att han inte ja. är så här gubbig nog och bara nej men den här kastar vi. Det här är ju obsolit, det här är gammal teknik, nu barnen byter vi liksom. Nej, nej, mm. han har kvar den, han plockar fram den och han kan spela. Det är inte som att han liksom <laughs> är gubbe. Han är inte som, som Erik när han spelar Blade of Darkness. Ja, vi kommer till det efter Vindstam, oroa är inte. Men vad heter det? Alltså kan spela bra. Och apropå Vinstan! Japp, det stämmer. Nu är det dags. Veckans Retro. Tjena! Idag ska vi spela ännu ett kanonspel. En ny med mig ikväll. Folke. Vi ska spela Bobo på Amiga. Och det är samma utgivare som Nord och Syd. Det är ju Bobo, han är någon fängelsesnubbe och det är lite trubbel. Han har diverse uppgifter i fängelset. Först är att man ska mata folk här. Aj, just det. Oh. De är jävligt arga. Aj, de var förbannade. Grafik, det är så här snyggt, lite serietidningsaktigt. Skala potatis, det här är jag bra på. Aj. Det var inte färdigskalat. Åh, oh, de blir svettiga av det här. Åh, oh, det har varit för mycket potatis. Nästa... gren, säger man så? Ja just det. Här ska man skura golvet. Nu börjar det gå illa här. Skura! Bobo! Come on! Aj! Attans! Skit också. Ah, ja, en klassisk rymning genom att hoppa på studsmattan. Här ska man ju springa på några... Jag vet inte vad det är. Elledningar i helvetet. Det gick ju ganska värdelöst det där. Klart en cellkamrat snarkar. Måste man väcka dem så de... Ja, nu var det klart! Men eh, Bobbo till eh, Amiga, det är ett riktigt kanonspel. Det måste ni testa. Ha det bra! Hej Ja, Windstam, Tim och Waltz, vem visste att de två kanske har saker gemensamt? Vet inte om vi ska bjuda in Tim Waltz på en ölkväll med vinstam. dock. Men, innan vi pratar månadens spel, så skulle jag vilja veta om ni vet vem Max Mustard är? Max Senap alltså. Mm? Max jag senap. känner igen det här namnet, men jag får ju direkt avsmak av att han heter Senap. För det är, om jag, jag har sagt att jag älskar dvärgar och Arnor Schwarzenegger i en annan eh, video som kanske kommer här, så Eh, Hata senap. Ja, just det. Nu är ju Max ett så här unisex-namn, så det är ju en tjej som heter Max Mustard. Så det är en hon ni får tycka illa om. Men Max Mustard, det är ett spel som har släppts både till Steam, till Meta och till Playstation VR 2. Det är samma sak med ett spel som heter Snowscout som har släppts till dessa plattformar. Snow Scout och Max Mustard har ingenting gemensamt förutom att de är VR-spel som är släppt på de här konsolerna. De är inte utvecklade av samma studio eller liknande men de har en till sak gemensamt. Och är det någon av er som kan gissa vad som hände med dessa två titlar när de släpptes till Playstation VR här i oktober? Chris Dybeck spelar dem. Nej, faktiskt inte. Jag är supersugen på bägge. Bägge <laughs> ligger på min wishlist. Det ska vara väldigt bra spel, nämligen. Har du någon gissning, Erik? Vad som kan vara skillnaden för dem när de släpptes på Playstation VR 2, och som oftast är liksom den sista plattformen man släpps på. Det är lättare att släppas inom infrastrukturen på de andra två konsolerna. Mm, nej. Så här då, Max Mustard. Superhyllat VR-spel. Det sålde mer sin första månad på Playstation VR 2 än vad det gjorde på två år på de andra plattformarna. Samma mm -hmm. sak med Snow Scout. Det sålde mer än vad det gjorde på två år på de andra plattformarna. Mm -hmm. <laughs> Och det här tycker jag är intressant för man har ju sagt att de har fumlat lite med bollen på VR. Sony. Men det hände ju någonting där när adaptern släpptes och det vart en rea i inte Sverige. <laughs> det såldes en massa Playstation VR 2 och det verkar som att de här människorna de kanske gör som mig. Jag har den här adaptern till PC. Den står här borta mot väggen i sitt paket. Jag har inte packat upp den än. Jag har förberett spel på min PC för att testa men jag föredrar ju att stå framför min TV och spela Playstation VR 2 där, för det är inte lika mycket där Jag behöver tala på para om kontrollerna och grejer, vilket jag har lite så här, uh, teknikångest inför när jag ska koppla in det i min PC. Men jättekul! De här studiosarna sprider ju gospel nu till andra utvecklare. Och vi har feta Playstation VR 2-spel som kommer. Vi har ju Behemoth som vi pratade om förra veckan. Vi har Metro Awakening. Vi har Age som kommer i januari som ser helt magiskt ut också. så ska vara en 40 här 40 kampanj eller någonting. Sci-fi, action grejs med svärd och pistoler och grejs. Det ser stentufft ut. Vi har ju det här alien-spelet. Ja, det är fin period för er som är lite sugen på VR så tycker jag slå till. Det bara rasslar in spel på Playstation VR just nu. Ja, ni, ni kommer tycka om det tror jag. Ja, men alltså, vi, vi brukar ju slå ett slag för Playstation VR 2. Och mm. alltså, det är inte, vi är inte köpta av Sony, vi är inte <laughs> sponsrade av dem heller tyvärr. Men det, alltså, det är en jättebra produkt. Alltså, och det är väl jag vet inte om det fortfarande är priset, fast den är bra mycket billigare än till exempel Valve-indexen, som är liksom problemet. Men alltså, jag tycker det är väl värt sina pengar. Ja, jag går. Alltså, det är en... Det, är, det kostar ju som en laptop, kan man ju säga. Alltså som en, ja. en ha, halv okej laptop att köpa vad heter, Playstation VR 2 nu. Men det är... Aha, en timme i VR, ja. det är som fem timmar i verkliga världen. I jo, mögen. nej men alltså det får, det får liksom... Så här, mig som kan vara lite cynisk, jag är ju helt mm. lyrisk och känner liksom att ja, men nu är det som att vara barn och spela tv-spel igen. Det är alltså... Jag tycker att, fan, håll lite på och köp någon jävla Pro-version av PS5-man. köper ett PSVR2 istället. Där har ni gospeln. Max Mustard och Snowscout approves, skulle jag säga. Men vet ni? Nu har det hänt. Nu har det hänt. I september. Ja, det är en månad sedan. Vi hade ju inte listan för Nordamerika. Matt Piscatella, han har levererat. Mario Kart 8 har trillat av! PIN! Det finns inte på topp 20 längre. Det här, vet ni vad det betyder? De kommer för fan ja. annonsa Switch 2! De kommer göra det, de har väntat på det här! De har väntat <laughs> på att Mario Kart 8 ska trilla av! Vi kommer kanske få höra i november när Switch 2 kommer och vad den kommer heta. Jag är nästan villig att eh, göra en bet om det här, för, för... Det har hänt! För första gången ja. på åtta år eller vad det är? Nio år? Ja det är helt sjukt, vilken jävla run. Ja och man ska komma ihåg, Nintendo, de... Vet du det, de delger inte digital försäljning. Det har varit fysisk försäljning. Ja, det gör det ännu sjukare. Ja, det är så jävla sjukt alltså. Ja, det, det är ju bara så här, det finns ju två alternativ nu då. Antingen så kommer världen gå under eller så <laughs> annonserar de switch 2-an. Ja, mycket tid på att det är faktiskt den binära situationen vi är i nu, gott folk. Så håll i hatten. Men, något annat ni ska hålla i, mm. det är hakan. För nu ska vi prata om Blade of Darkness. Hansson, take it away! Vi, tar, vi har ju nu för tiden en förkortad version av månadens spel, där vi bara går igenom lite som hastigast och sen så kastar vi över till en spotlight-video, en videoserie som vi har på kanalen, som man kan titta på annars liksom. Så Hansson, du valde Blade of Darkness, så du får styra det här segmentet. Ja, jag valde ju då Blade of Darkness för att det här var ett spel som jag spelade som liten och var sämst på, och ville testa igen och så var jag var bättre på det. Ni kan ju kolla på videon vad vi tyckte eller hur det gick. Men eh, Blev Darkness är ju då ett person eh, action-spel utvecklat av en studio som Rebel Axe Studios som bara gjorde ett enda spel och det är just det här spelet, Blev Darkness såklart. Eh, och eh, det här spelet har ju lite, det, jag tyckte ju att det var lite Dark Soulsigt, tidigt Dark Souls-aktigt spel. Och jag tror väl ändå att Erik, och, ja, mest Erik, Chris är inte lika bevandrad i Dark Souls som kanske jag och Erik är, men eh, Erik höll med mig om att det var lite Dark souls sikt tidigt Dark Souls i alla fall. Ja, men det gör jag. Det, jag har lite svårt att sätta sig fingrarna på exakt vad det är, men det, jag tror det är lite så här känslan och hur vapnen funkar och hur oförlåtligt spelet är, tror jag är det jag kände likheterna med. Och att man inte en Stamina-bar. Det är viktigt. Ja, det är jätteviktigt. <laughs> och jag vill... Två saker. Du uttalar stamina som Erik uttalar i lite. Men det, det är sånt som händer, Hansson. <laughs> och <laughs> två så vill jag säga, och det här är, det här kände jag nu, för vi har, vi har spelat in tidigare, vår längre take på det här. Men jag känner det nu när ni sitter och pratar, ni två, att jag har haft mycket roligare med Blade of Darkness än vad jag haft av Souls-spelen. Jag tror att det är ju liksom Michael Bay-varianten av Dark Souls. Det är ju mycket mer lättillgängligt och mycket mer janky. Alltså det är ju, det är ju Michael Bay. Eller kanske, kanske mer han, han, vad han som gjorde Rush Hour? Eller vad heter den? Den med Jackie Chan. Han, Brett Ratner hette han va? Det är Brett Ratner-varianten av Dark Souls. Det ska vi de ju ha på omslaget när de släpper igen det här <laughs> spelet. Där står det ju <här> Master. <laughs> eh, ja, men vi, vi tyckte väl ändå att kombaten var väl ändå, som är det här spelet, tyckte i alla fall jag och Chris, eh, styrka. Erik det höll inte riktigt med oss, spoiler alert. Eh, men att det ändå var, eh, det, det är lite speciellt kombat, som man styr ju med musentbord helst. Det finns kontroll och stöd nu. Eh, men att det har lite, du måste välja liksom, riktning när du svingar, du kan låsa upp kombos som jag det är i omöjligt att göra. Eh, och, och, sådär. Och, att, och Och att det har ett dismemberment-system som jag och, också jag och Chris tyckte var coolt. Ja, det tyckte Erik var coolt också. det vill jag försvara ja, honom. Han satt om mös, när vi pratade <laughs> om lemmar som flög. Ja, men herregud. Nej, inte lemmar och, och blod, det gillar vi <laughs> Ja, det gillar vi. Gillar vi det? Ja. Nu <laughs> jag vad vi pratade om, jag hörde bara det jag inte ville höra tror jag. <laughs> Våld <är> bra. <laughs> ja, okej, okay, det kan jag gå med på. Ja, och vad, vad, vad tyckte vi om det här spelet? Chris, tyckte du att vi skulle eh, vad heter det? rekommendera Player of Darkness till, till folk? Ja, det här är ett av de månadens spel som jag faktiskt jag har rekommenderat några stycken nu genom månaderna, men det här är ett av de som jag rekommenderar varmast, tror jag. Och jag vet inte varför, men det var bara när man väl var inne i världen så... så jag älskade att, att, att hamna i de här duellerna. Jag tyckte det var superkul. Jättebra dismemberment-system och vapnena kändes olika, så ja, varm rekommendation från mig. Och även jag då rekommenderade ju det här spelet. Men Erik, du var ju inte lika... Positivt inställd? Nej, det, jag tycker inte att det här har åldrats tillräckligt bra för att jag skulle rekommendera det för folk. Det, det har vinäger, smak och det gillar jag inte. <skratt> <skratt> Nej, vinäger det rekommenderar vi inte. Nej, så hittills, återigen, då, bara polis än så länge som har fulltalig rekommendation. Vi har ju varit snuddande nära, Erik gillar ju ändå delar av Blade of Darkness, men det faller på sin ålderdom och dess hantering av dvärgar. Ja, mer på den långa taken om det. Men nu är vi ju superspända på att få höra vad nästa spel blir, Erik. Ja, vi ska eh, gå framåt i tiden lite, lite grann, bara några, några år. Mm -hmm. Blade of Darkness släpptes, släpptes 2001 va, nu? Stämmer. ja men för då ska vi framåt i framtiden till 2004. <laughs> <laughs> eh, och vi ska, ett helt annat spel, vi ska in och spela Doom 3. Oj! Det, det här vet du, det här har jag sett! När någon har gått i en korridor och sagt Fy fan vad det här är läskigt Det är typ min minnesbild av det här <laughs> ja. spelet Jag tänker lite så här, nu, nu är vi inne i höstmörkret nu kom, det här skulle, Bättre timing så hade vi spelat det här i oktober Men vi får göra det i november istället För det här är ju då när eh, flera, Många år efter dom 2 Och då skulle man återuppliva den här, den, här, den här spelserien liksom Och hur gör man det då? Man hade ju egentligen två spår att gå på. Antingen så gör man mer av samma och fokuserar bara på action, eller så gör man som man gjorde här då. Och vänder det till att man skulle fokusera på skräckaspekten av Doom. Så att, när det här kom så var det ju ökänt för sina hårda skuggor. Det kommer ni märka här, det är helt vansinnigt mörkt, det här spelet. Och då menar jag inte tematiskt att åh vad hemskt, det, är, det är var hemska saker som händer, <laughs> utan det är jävligt mörkt i ljusstyrka. Är det för att eh, han, John Carmack hade kommit på skuggor? Inte att han uppfann skuggor, men att, för att han <laughs> gjorde ju alltid, han innoverar ju alltid teknik den mannen. Var det liksom hans innovation inför Doom 3 eller? Det kan ju vara det, jag vet inte riktigt, men alltså de de använder, det är inte bara liksom att det går runt och är mörkt för att vara mörkt, det är, de använder det ju för att bygga stämning och det gör det här spelet väldigt bra tycker jag. Eh, så att... Eh, och en, en mekanik, nu kommer ni att få spela... Eh, eller så här, ni, jag rekommenderar att ni spelar Doom 3 BFG-edition som är... Ska man kalla det för Remaster? De, de, den senare version som släpptes som har stöd för moderna upplösningar så att ni ska slippa hålla på och pilla i filerna för att få liksom, en vettig upplösning och sådär. Men eh, i originalspelet, då kunde man inte ha fram ett vapen och ficklampan samtidigt. Eh, Aha, okay. Och det var en sån här grej då, för då skulle man, det skulle liksom bygga på det där. Jag vet inte om det tillförde så mycket annat än irritation i praktiken, <laughs> men... Det var en sån här grej då att du skulle gå runt med ficklampan och lysa liksom och inte se någonting samtidigt som du sköt. Ja, just det. Men det här ska vi köra då och se om ni tycker att det är läskigt eller om det är bara meningslös action eller något annat. Vi får se. Mm, kul! Jag har inte spelat en sekund av det. Har du spelat någon sekund av det, Hansson? Nej, och jag är lite nervös. <laughs> nu är Nej, jag också. Jag ska vara otäckt. <laughs> <laughs> Samma här. Men något vi inte behöver vara nervösa över, det är veckans bett. För det är ju med oss varje vecka. Ja, men vad är det då? Ja, men det är när vi tre slår vad de saker som har med tv-spel att göra. Och den som i slutet, slutettan, nu är ni, i slutändan av säsongen har mest poäng den förtvingar de andra två att spela vilket jävla spel de vill. Mm. Om det är jag och Hansson som vinner så kanske vi tvingar Erik att spela Blade of Darkness nu igen eftersom han tyckte det var så dåligt och ger den andra en lite försenad julklapp att den måste spela det igen. Det skulle kunna vara ett alternativ. Eller kanske jag eller Erik vinner så att vi ger Hansson en tillbakakaka och tvingar honom att spela Pappertuna. Ja, vem vet? Mycket kan hända. Det kan bli lite vad som helst. Just nu står det 6, 6, 7 i ställningen. Det är väldigt jämnt. Det är Väldigt spännande. Förra veckan, då slog vi vad om hur många solbrillor kommer jag att se i trailern för Black Ops 6, launch-trailern. Då vill jag, innan jag presenterar vad jag har sett för solbrillor, så vill jag höra om ni tolkade som jag. Är det ett antalet unika solbrillor eller är det antal scener med solbrillor? Jag, jag tänkte nog unika solbrillor. Ja, nej, men Det tänkte jag nog också. Kommer ni ihåg vad ni gissade? Hur många ni gissade? Eh, fyra gissade jag på, och ni gissade på tre. Det stämmer. Yep. Först så kollade jag på en launch-trailer som hette Nuketown och räknade. Där fick jag det till exakt tre unika solbrillor. Men det här var ju någon form av multiplayer launch trailer Så då tänkte jag att den kan ju inte vara den som jag menade. Så jag kollade lite igen, hittade den riktiga Launchday-trailern. Vilket var en bra trailer tycker jag. Mycket solbrillor i denna trailer. Dock så var det återkommande solbrillor. Men det var solbrillor i många scener. Av någon anledning så har de stora jävla 90-talsbrillor som aldrig ramlar av. Vilket är fascinerande. Men det är bara två av karaktärerna som har det. De har väldigt distinkt look på sina solbrillor. Men det var två unika solbrillor. Jag stannade för att kolla på pre-order-bonusen för att se om det var någon form av solbrillor där också. Men det var mer så här, glas i ansiktsmasken och det bedömde jag som icke solbrillor. Så det betyder att det blir ett poäng var till mig och Hansson. Vilket gör att ställningen då är 6 poäng till Erik, sju poäng till Hansson och 8 till Dr. Chris Dybeck inför nästa veckas bett. Och då är det så här Starship Troopers, Starships, det är inget s på slutet där, jag vet. Starship Troopers Continuum, tror jag att det heter. Det kommer släppas till Playstation VR2 i övermorgon när vi spelar in och igår när podden har släppts. Jag tänker, när vi spelar in nästa veckas podd, gå in alldeles innan och läsa de tio första recensionerna på Open Critic. Hur många gånger kommer jag läsa Helldivers? Hansson? Oj, de tio första och du kommer läsa Helldivers sju gånger. Erik? Jag tror på sex gånger. Och jag vill inte säga samma som Erik, för jag gjorde det med Hansson nyss. Men jag hade sex jag också, men då säger jag fem då. Bara för att vi ska få spridning på poängen. Ja, spännande. Men Erik, du ligger ju sist, så take it away. Jaha, ja. ja. Eh, men med det så samplar vi lite grisar.